allihopa. Madeleine Liljegren heter jag och är ST-läkare, psykiatri och medicinedoktor. Jag spelar in den här filmen för att jag har precis tackat ja till att bli nominerad till ordförande i Sveriges yngre läkares förening. Jag är förstås jätteglad för det här förtroendet, men jag tänkte att det kunde vara bra för er som ska ta ställning på årsmötet till vem vi ska välja till ordförande att få höra lite vem jag är och vad jag har gjort tidigare, och kanske framförallt vad jag vill. Jag firar 10 år som förtroendevald i Läkarförbundet idag. Jag började läkarutbildningen 2008 men engagerade mig i förbundet från 2009. Jag har bland annat varit ordförande i SLF Student Skåne, vice ordförande i SLF Student, ordförande i SYLF Stockholm, ledamot i Stockholms läkarförening, och vissa av er har jag säkert träffat på under Läkarförbundets årsmöten där jag har suttit som mötesordförande. Om jag får ett förtroende så skulle jag jättegärna vilja driva ett antal frågor som ligger mig extra varmt om hjärtat tillsammans med övriga styrelsen och med er andra aktiva runt om i landet. Jag vill börja med att prata om ledarskaps- och forskningsfrågorna. Att läkare tar sig an chefspositioner i vården tror jag är helt avgörande för att vården ska kunna utvecklas på ett bra sätt. Vi ser rubriker runt om i Sverige där det inte fungerar i vården, och jag är övertygad om att läkares minskade inflytande har påverkat den här utvecklingen. Jag har själv varit doktorand, jag disputerade vid Lunds universitet och vet hur svårt det kan vara att som ung läkare forska inom ramen för en anställning. Det är av största vikt att vi läkare får forska. Vi är en väldigt naturlig brygga mellan just grundforskning och klinik. Och våra kunskaper, tankar och erfarenheter behövs för att utveckla svensk forskning. Men jag vill också säga att precis som säkert många av er andra har märkt de senaste åren har vår arbetsmiljö blivit sämre, våra löner halkar efter. Det här är inte acceptabelt. För att vi som kår ska kunna orka bedriva en god vård för patienterna så måste vi få en bättre arbetsmiljö. Jag vet också att många tycker det är känsliga frågor och svårt att bilda opinion kring. För man är nog rädd för att det fortfarande finns en utbredd uppfattning om att läkare har det väldigt bra. Men vi som jobbar på golvet vet att så inte alltid är fallet. En bättre vård för patienterna är förstås ett mål. Och för att vi ska kunna bedriva en sån vård måste vi ha det bra i vår arbetsmiljö. Ni får jättegärna ringa mig om ni har frågor. 070-448-3795 eller mejla mig på liljegren.madeleine@gmail.com. Det vore fantastiskt roligt att få förtroendet, och som sagt, hör av er till mig, ställ frågor, och så ser jag fram emot att ses på årsmötet. Hejdå!